Familjen Bonniers, DN och Expressen vill utrota medborgarjournalistiska initiativet Granskning Sverige. Helst fysiskt. Men eftersom det ger dålig publicitet använder man jurister. Vad kan vi sätta emot? Naturligtvis måste du som lyssnare aktivera dig och påminna alla annonsörer på DN och Expressen att de inte ska sponsra vapenhandlande tidningar som vill utrota fri journalistik och demokrati. Granskning Sverige ska tystas för alltid av Bonnier. Bort från Google och YouTube. Vad är vårt brott? Jo, vi har ställt lite frågor och publicerat intervjuer. YouTube är glasklara i sitt regelverk. Du får använda bilder och filmer som du kritiserar eller ifrågasätter. Det är fair use. Ändå sätter de kapitalistiska tidningarna DN och Expressen in den konventionsbrytande advokatfirman Danowskis på att tysta det fria ordet på nätet. Bakom hatet mot den fria journalistiken står alltså även utgivarna, Svenska Journalistförbundet och tidningsutgivarna. Bakom hatet mot fri journalistik och demokrati står även advokatsamfundets Ann Ramberg som går i sin diktaturälskande pappa Agne Kristenssons spår. Han var känd fascist och nazist. Expressen och DN verkar dock helt desperata att Granskning Sverige lyckas överleva som fenomen i 4 år. Nu tar man till förtal, lögner och använder sig av en retorik som sänder tankar till storhetsvansinne. När Granskning Sveriges Fabian Fjelling outades gjorde Expressen hembesök. Nu hittar man på att Granskning Sverige skulle gjort samma sak mot deras konventionsbrytande advokatfirma Danowskis. Inga bevis presenteras, helt taget i luften. Solklart förtal. I Expressen uttalar sig även utgivaren och Sveriges radiojournalisten Sofia Wadensjö-Karén. Denna tjej, som verkar ha kejsarvansinne, menar att Granskning Sverige bör plockas bort om Google och YouTube, citat, överhuvudtaget ska kunna betraktas som en seriös aktör. Det finns inget som helst förbud mot att visa upp skärmdumpar eller länka till artiklar. Om det hade funnits det, hade dock Expressen och DN gjort sig skyldiga till brott när de, utan tillåtelse, tjänar pengar på att visa upp ideellt arbetande Granskning Sveriges logga. Anmälningarna mot Granskning Sverige har skett successivt i syfte att ge varningar vid olika tillfällen så att YouTube ska släcka ner våra maktgranskande konto. Granskning Sverige är för fri media, men vi kan inte tigande sitta och titta på när de kapitalistiska mediebolagen försöker störta demokratin. Vi ser nu en krigsförklaring mot fri medborgarjournalistik. I det kriget måste du som lyssnar hjälpa till och slå tillbaka. Installera adblocks och ring och mejla DN och Expressens annonsörer. Gå eventuellt dit och berätta att DN och Expressen samarbetar med våldsamma vänsterextremister som anses vara ett hot mot rikets säkerhet av Säpo och att Expressens chefredaktör är dömd för vapenbrott. Vill ditt företag bli förknippat med sådant här? Frågar du.